face no more. Say Bowie vill man väl se fågeln till. Idag var det otroligt nog att vi fick regn. Alltså jag fick ändå så här, jag fick en sån här orange feeling ändå. Jag tror att publiken kände om det också. Så jag tyckte det var kul. Jag har skrivit mycket mer på den här plattan. Så att det tog tid för mig att liksom komma in i rätt spår och känna att det var rätt för mig. Liksom. Det här är jag, det här representerar jag. Så att det tog den tiden. Som det tog jag 3 år nästan. Festivaler är att det är så otroligt mycket dansmusik. Lika mycket dansmusik som pop- och rockmusik. Och det finns